Hej, jag heter Fatmir Soyemeti och idag ska ni få vara med mig på gymmet. Ska man då göra ett knäböj bara för att ta övningen i sig? Och det känns konstigt, man märker att jag kommer inte ner tillräckligt mycket eller tillräckligt långt. Man kan till exempel ta två viktskivor som man kan ha under fötterna. Nu sätter vi den på trädäcket här. Man får se till så att de är lika långt fram. Då sätter jag hälarna på vikt på skivorna. Och då är det mycket lättare att komma ner här i en knäböj än vad det var annars. Det är lite som att få ett par jättehögklackade skor. Blir ju liksom själva rörelsemönstret lite lättare. Med att jag kommer ner lite lättare där och upp igen. Annars om man har dålig rörlighet så går man ju upp mer på tårna och får en jättedålig balans istället. Och dessutom, har man då satt de här två här, då vet man exakt var man är.